Och så hälsar vi Lars och Svensson välkommen upp, och då kan ni fortsätta applådera tycker jag. Som har en mycket kort och koncis rubrik som heter Överdriver Riksbanken problemet med hushållens skulder? Därmed får vi en fördjupning på det vi precis har talat om. Och den som står och hjälper till med bilderna, det är kommunikationschef Kristina Andreasson. Det är hon som är kulissen och ser till att allt funkar här, bara så ni förstår det. Det är inte jag. Välkommen Lars. Okej, stort tack för inbjudan. Roligt att vara här. Jag ska alltså ställa frågan, kanske försöka besvara, om Riksbanken överdriver problemet med hushållens skuldsättning. Ja, vilka är Riksbankens argument? Jo, det är ju till att börja med att skuldkvoten har ökat och är hög både historiskt och internationellt. Skuldkvoten är alltså skulderna, hushållens skulder i förhållande till deras disponibla inkomst. Sen säger Riksbanken att högre skuldkvot medför högre sårbarhet. En typisk sak som kan sägas är att när räntorna är låga är det lätt att låna. Lånar man för mycket blir det förr eller senare problem. Samtidigt, det här är ju inte mycket till analys egentligen, lite ytligt kan man kanske säga. Frågan är det risker och problem oavsett orsakerna till högre skulder och skuldkvot? Behöver man inte titta lite på orsakerna till att de har att skulderna har gått upp? Så att, vad är det som glöms bort? Uppgången i skuldkvoten har faktiskt fundamentala orsaker. Det är vad Ted inne på här. Det är så att bostadspriserna, de har ökat av fundamentala grundläggande orsaker, händelser i ekonomin. Disponibel inkomst har utvecklats rätt väl. Det finns en global trend mot lägre räntor. En global trend alltså i hela världen, även då i Sverige. Vi har fått lägre beskattning av bostäderna, avskaffad förmögenhetsskatt och lägre fastighetsskatt och omdöp till kommunal avgift. Vi har haft en urbaniseringsprocess. Vi har haft en omvandling av hyresrätter till bostadsrätter. Mycket lågt byggande. Så det är klart att bostadspriserna har gått upp av fundamentala skäl. Sen har själva skulderna ökat förstås, eftersom de följer med bostadspriserna. Och vi som Ted berättade här, så har vi sett en större andel ägande, omvandling av hyresrätter till bostadsrätter, en urbaniseringsprocess som har bidragit då till att skulderna går upp. Sen är det så att skuldkvoten i sig, det är inget bra riskmått. Man ska titta på tillgångar, man ska titta på nettoförmögenhet, man ska titta på hela balansräkningen och fördelningen av tillgångar och skulder över hushållen. Anna Hedborg kom ju med en utmärkt utredning i höstas när hon visade och diskuterade hur skulderna är fördelade bland olika hushåll och fann att de höga skulderna, de finns ju hos de hushåll som har bäst möjlighet att hantera dem. De som har hög utbildning, god inkomst, säkert jobb och en hel del tillgångar. Sen man måste titta på belåningsgrad, soliditet, räntekvot, realräntekvot, skuldbetalningar för oförändrad skuldkvot. En massa begrepp och beräkningar som är mer relevanta än skuldkvoten. Och tittar man på dem så ser det faktiskt lite bättre ut. Och sen hållbarhet, är bostadspriserna hållbara? Är skuldkvot, skuldbetalningar och boendeutgift, är de hållbara i längden? Det är sådana saker som man måste titta på, snarare än bara själva skuldkvotens nivå. En viktig fråga är sannolikhet för och konsekvenserna av ett bostadsprisfall. Och där är det en viktig omständighet. Vi har ett högt sparande. Konsumenterna, hushållen, har sällan sparat så mycket som nu. Vi har ingen lånefinansierad konsumtion. Det visar sig då genom att vi har en hög sparkvot. Hade vi haft en låg eller negativ sparkvot, då hade det tytt på att vi hade en lånefinansierad konsumtion. Så var det på före 90-talskrisen. Och så var det i USA före den senaste krisen.
Sen ett bytesbalansöverskott. Hela Sverige sparar alltså gentemot resten av världen. Vi lever inte över våra tillgångar, vi lever under våra tillgångar i Sverige. Så att om det skulle ske en nedgång i bostadspriserna så är det inte alls säkert att hushållen nödvändigtvis minskar sin konsumtion. Rimligtvis så börjar de med att minska sitt sparande. Vad är det mera som glöms bort? Ja, kreditprövningen är väldigt noggrann. Och det här är något som bevakas mycket noga av Finansinspektionen. Finansinspektionen har en utmärkt bolånerapport som kommer en gång om året. Den senaste kom för ett par månader sedan. Det är kanske det enskilt viktigaste dokumentet vi har i Sverige när det gäller att bedöma riskerna på bostadsmarknaden. Och där granskar Finansinspektionen låntagarnas betalningsförmåga, finner att den är god. Man granskar låntagarnas motståndskraft mot störningar, räntehöjningar, bostadsprisfall, inkomstbortfall på grund av arbetslöshet. Och finner att de här låntagarna, de nya låntagarna tittar man särskilt på, de som nyss har tagit lån, de som är mest sårbara. De klarar alltså de här störningarna väldigt bra, överraskande bra kan man tycka. Sen bevakar ju Finansinspektionen det hela och har vidtagit ett antal åtgärder som vi också fick höra om här. Alltså bolånetak, höjda riskvikter på bolån, skärpta kapital- och likviditetskrav för systemviktiga banker, förslag om individuellt anpassade amorteringsplaner. Bolånerapporten och stabilitetsrapporter kommer också från Finansinspektionen. Och Finansinspektionen, de har god kontroll på läget. De bedömer nuvarande åtgärder som tillräckliga men bevakar noga utvecklingen och är beredda att vidta ytterligare åtgärder om det skulle vara motiverat. Men just nu så är det inte motiverat med ytterligare åtgärder enligt Finansinspektionens bedömning. Ja, penningpolitiken då. Penningpolitiken och skulderna. Ja, Riksbanken har ju fört en politik som man brukar kalla luta sig mot vinden. Det vill säga vara lite stramare, ha en lite högre ränta. Ganska mycket högre ränta än man skulle ha om man bara tänkte på inflation och arbetslöshet. Hålla inflationsmålet och hålla arbetslösheten nära en långsiktigt hållbar nivå. Och den här luta sig mot vinden, det har vi ju faktiskt sett nu de senaste åren. Det har alltså lett till alldeles för låg inflation och onödigt hög arbetslöshet. Vi har ju haft nollinflation nu i 2,5 år, till och med av och till lite deflation. Och den här arbetslösheten, ja, enligt mina beräkningar när jag har använt Riksbankens stora huvudmodell för att försöka beräkna hur mycket större arbetslösheten har blivit jämfört med om man hade haft en lägre ränta och legat på inflationsmålet, då är det hela 60 000 som den här Riksbankens modell säger att vi har haft för onödigt många arbetslösa. 60 000, det är ganska många. Sen Riksbanken har faktiskt kommit med en del beräkningar nu på slutet i februari senast. När man alltså lite närmare granskar och beräknar vilken effekt styrräntan, en högre styrränta har på skuldkvoten och reala skulder. Och det visar att den har en mycket liten och osäker effekt. Man till och med vet inte riktigt vilka tecken. Det kan vara så att höjer man räntan går skuldkvoten ner, men den kan också gå upp. Det är så pass stor osäkerhet. Men i alla fall är det en väldigt liten effekt. Och sen, det betyder att man har ännu mindre effekt på eventuella risker. Så av allt att döma, enligt Riksbankens egna beräkningar, har man alltså fört en penningpolitik som har lett till alldeles för låg inflation och alldeles för hög arbetslöshet, utan att man förmodligen har minskat några eventuella risker. Man kan titta på det där lite noggrannare, kostnad och intäkt av en högre styrränta, och då är det så att kostnaden är att man får högre arbetslöshet de närmaste åren. Intäkterna, jo, det är då att man får kanske en lite mindre sannolikhet för en framtida kris, och blir en kris kanske den blir inte lika djup. Men räknar man det där, använder Riksbankens siffror, så får man fram till att den här intäkterna, de är faktiskt helt obetydliga.
Det är ungefär 0,4% lägre förväntat, 0,4% av kostnaden i intäkten. Intäkten borde ju helst vara större, mer än 100% av kostnaden. Men av allt att döma så är intäkten helt obetydlig jämfört med kostnaden i termer av högre arbetslöshet. Vad ska man istället göra eller undvika att göra? Ja, det är ju faktiskt så att vi har fått lägre inflation än förväntat. Hushållen har faktiskt förväntat att inflationen ska ligga ganska nära målet, men den har självklart blivit runt noll de senaste 2,5 åren. När man får lägre inflation än förväntat, då blir också prisnivån, den allmänna prisnivån, lägre än man hade förväntat sig. Och det där får konsekvenser. Det där medför att skulderna, nominella skulder, de är ganska trögrörliga. Men reala skulder, alltså nominella skulder dividerat med prisnivån. När prisnivån blir lägre än förväntat, då blir kvoten högre än förväntat. Då blir reala skulderna högre än väntat. Och det här är något som Finansinspektionen noterar och kommenterar i sin senaste stabilitetsrapport. Den säger så här: en lägre inflationstakt än förväntat bidrar till att driva upp den reala skuldbördan, det vill säga skulder i förhållande till den allmänna prisnivån. Detta kan medverka till att bygga upp finansiella risker och försvåra för hushåll, företag, regeringar och länder att anpassa sina balansräkningar. Ord och inga visor. Så att Riksbankens penningpolitik har om något förmodligen ökat eventuella risker med hushållens skulder. Vad ska man göra istället då? Ja, man ska hålla inflationsmålet. Hålla inflationen på 2%. Om man lyckas hålla inflationsmålet på 2% och får en real tillväxt på 2%, ganska normalt. Ja, vad händer då? Jo, då kommer bostadspriser och disponibel inkomst kommer att stiga med ungefär 4% per år. 2% realt och 2% inflation. Det blir 4% i mål. Det blir 4% per år. Det betyder att bostadspriser och disponibel inkomst skulle fördubblas på ungefär 18 år. På 5 år blir det mer än 20%. På 18 år blir det en fördubbling. Och det betyder ju för den som har tagit ett givet lån med en viss skuldkvot och med en viss belåningsgrad. Det betyder ju då att på 18 år så halveras belåningsgraden och halveras skuldkvoten. Det här är en mycket viktigare sak än att amortera. Det bästa bidraget som penningpolitiken kan göra när det gäller skulderna är nog att hålla inflationsmålet och se till att vi har en hyfsad tillväxt på 2%. Så att allting stiger nominellt med 4%. Då, även om lånet är högt när man tar det över tiden, så minskar skuldkvot och minskar belåningsgrad och minskar skuldbetalningar i förhållande till disponibel inkomst. Det här är alltså viktigare än att amortera, tycker jag. Och det här är hur penningpolitiken borde vara inriktad i Sverige, tycker jag. Slut. Tack. Vi tar ett par frågor som tangerar gränslandet mellan det du nu har framfört respektive Annika. Du säger så här att prisutvecklingen, den har fundamentala orsaker. Men Annika pekade på att prisökningstakten under mitten av 00-talet, alltså 2068 ungefär, var avsevärt högre än löneökningarna. Kommentar? Vad annat kan man vänta sig när man avskaffar förmögenhetsskatten och minskar fastighetsskatten. Mm. Så du menar att prisutvecklingen där eldades på utav åtgärder som politik och myndigheter utlöste? Ja, sen är det ju onekligen så att vi har haft en trend mot låga realräntor i hela världen och den slår igenom även i Sverige. Mm. Men delar du ändå i grunden Annikas synsätt att det är osunt med den typen av prisrusningar, men att vi nu har ett mer stabilt läge? Ja, alltså det är ju en engångseffekt. Alltså om man tar bort minskar fastighetsskatten eller drastiskt minskar beskattningen, då får vi en engångseffekt på husprisnivån. Under några år ser det ut som hög tillväxttakt, men det är bara en anpassning till en ny nivå. Ja. I fortsättningen får vi en fortsatt normal tillväxttakt. Så att det gäller att skilja på vad som är trend och vad som är ett nivåskift.
Det finns ju de debattörer som menar att en del av den ökade skuldbördan beror på att hushållen använder bostaden som en typ av tillgång som man belånar och använder för att finansiera sin privatkonsumtion. Men delar du den uppfattningen? För du pekar ju på att sparandet samtidigt är väldigt högt. Precis, den viktigaste indikatorn för om det där försiggår eller inte. Det är klart att enskilda hushåll kan ju kanske höja bolånet för att köpa en bil, men en bil är också en varaktig konsumtionsvara. Men i alla fall, om det där sker i stor utsträckning, då visar det sig att sparkvoten blir väldigt låg. Och i Sverige före 90-talskrisen hade vi en negativ sparkvot, och i USA före den senaste krisen hade man också en väldigt låg sparkvot. Och då är alltså konsumtionen hög i förhållande till disponibel inkomst och förmodligen till en betydande del lånefinansierad. När man ser ett historiskt högt sparande som vi har idag, hushållen sparar historiskt mycket och hela landet sparar ju eftersom vi har ett stort bytesbalansöverskott. Så då i varje fall totalt aggregerat så sker det inte någon lånefinansierad konsumtion. Vi lever under våra tillgångar snarare än över våra tillgångar. Hushållens skulder då? Du säger att skuldkvoten är ett trubbigt begrepp, kanske rent av ett felaktigt begrepp. Men så säger ju då Annika att här har vi internationella aktörer, de som bankerna refinansierar sig hos, som knappt vet var Sverige ligger men ändå köper svenska bostadsobligationer. Hon menar, uppfattar jag det som, varje fall menar andra debattörer, att där ligger en osäkerhet. Om någonting händer i den internationella ekonomin, vi får en sättning med följd av att vi får ett boprisfall, då är man inte beredd att köpa de här bostadsobligationerna och då uppstår ett problem. Ja, det kan uppstå sådana problem, men det problemet är ett så kallat likviditetsproblem. Det är inte ett solvensproblem. Alla som förstår sig på de svenska bolånen och den svenska bolånemarknaden vet ju att bolånen är väldigt säkra. Som Annika var inne på här, så folk betalar igen sina skulder. Det är inte så att de slutar att betala sina skulder. Mm. Så bolånen är väldigt säkra, och de säkerställda obligationer som bankerna ställer ut som har bolånen som garant, de är alltså väldigt säkra. Däremot förstår inte alla utländska investerare det, och i andra länder är de inte lika säkra. Så att en informationskampanj är då kanske ganska bra att informera utländska investerare om kvaliteten på de svenska bostadsobligationerna. Men i ett likviditetsproblem, i en sån här situation, är det alltså upplagt för så kallad lending of last resort, det vill säga likviditetsstöd av centralbanken. Är det någon gång man ska göra sånt, så är det precis när en bank har problem med finansieringen på grund av ett missförstånd, inte på grund av att banken är insolvent utan på grund av att den har dålig likviditet. Mm. Och då kan alltså Riksbanken och Riksgälden ge nödkrediter, som det kallas, eller likviditetsstöd. Och det sättet det är ett tillfälligt problem som man löser på det sättet. Och det var väl så det skedde förra gången? Ja, alltså precis. Då när utländska investerare drog sig ur marknaden, så då trädde ju Riksgälden och Riksbanken till och gav likviditetsstöd till bankerna, precis som man ska göra i en sån krissituation. En sista fråga här rör ju de här, ska vi säga, mera makroekonomiska riskerna som Annika pekar på, men som jag hör att nästan alla ekonomdebattörer för fram i den här debatten. Det vill säga, genom den här väldigt offensiva utbudsinriktade penningpolitiken som vi bedriver nu globalt, så göder vi marknaden med kapital och där bygger vi upp odefinierade risker. Hur ser du på de riskerna? Finns det risker för, jag menar, jag hör uttrycket att det finns, att de svarta svanarna finns där någonstans. Vad ser du att de svarta svanarna finns? Var finns, så att säga, riskerna i det globala finansiella systemet? Det är ju så att det är inte så att man aldrig ska ta några risker. Alltså problemet nu är väl att det tas för lite risker. Vi har för lite investeringar, för lite aktivitet. Och centralbankernas politik att sänka långa obligationsräntor och sänka räntorna på statspapper är ju för att locka investerare och köpa andra mer riskfyllda tillgångar och finansiera riskfyllda investeringar. För att förmodligen är det så att det tas lite för lite risker i någon slags
investerings- och makroperspektiv. Pratar du men, Sverige nu? Nu talar jag rent allmänt i hela världen. I Sverige tror jag inte det finns några tecken på att det skulle vara något osunt risktagande i Sverige. Men jag känner inte till några tecken på detta. Finns det så vore det intressant att se. Men en viktig omständighet här, kanske den viktigaste omständigheten, är att i läget nu är ett helt annat än det var före den senaste finanskrisen. Därför att nu är banker och finansiella institut mycket mer robusta. De har mycket mer kapital. Det viktiga är att man har motståndskraft och kapital och buffertar. Och det läget är ett helt annat nu över hela världen. Och i Sverige än det var tidigare. Det tycker jag är en mycket viktigare omständighet. Nu finns det alltså kapacitet att absorbera förluster och ta de förluster som kan inträffa om man råkar satsa fel. Mm. Här kan man ställa hur många följdfrågor som helst, men jag bara måste ställa en fråga till om just skuldkvoten. Eftersom skuldkvoten i väldigt stor utsträckning verkar vara en funktion av det ökade bostadsbyggandet och urbaniseringen, så kan vi då tänka oss att om vi fortsätter att i huvudsak bygga ägda bostäder för att på det sättet förse marknaden med fler bostäder, så kommer skuldkvoten per automatik att öka. Men kan det ändå finnas en risk? Jag menar, om skuldkvoten kommer upp i 225-270%, kan det uppstå risker per automatik för att skuldkvoten blir för hög? Alltså det bästa i det läget är att börja titta på disaggregerade data och se på de individuella låntagarna. Och det är precis det som Finansinspektionen gör. Man har ju individdata där på de nya bolånetagarna och kontrollera att de verkligen har god betalningsförmåga och att de har buffertar för räntehöjningar och bostadsprisfall och inkomstbortfall på grund av arbetslöshet. Mm. Och det är egentligen den disaggregerade bilden, och titta på de individuella hushållen och deras balansräkningar, hur mycket nettoförmögenhet och andra tillgångar det finns. Okay. Det är mycket viktigare och innehåller mycket mer information än att titta på det här aggregerade måttet skuldkvot. Utmärkt. Tackar för det. Då